Ja, vi står med Stefan Löfven, statsminister. Du kommit hit till Thorbjörn Fälldins begravning idag. Varför först och främst? Det är för att visa Sveriges regering som min personliga respekt för Thorbjörn Fälldin som människa, en väldigt genuin människa, genuin politiker som skapade en stor respekt i ordets positiva bemärkelse för sig själv och kunde därmed bygga också ett väldigt stort förtroende för sig själv och kan ha gjort ovärdeliga insatser för svensk demokrati. Har du själv träffat Thorbjörn Fälldin? Nej, dessvärre inte. Jag hade gärna gjort det, men det, så var det inte. Vi är lite olika generationer, så jag var ju SSU-are, aktiv SSU-are när han tillträdde. Och på det sättet var vi ju politiska motståndare, men återigen, jag vill uttrycka min respekt för allt det Thorbjörn Fälldin har gjort för Sverige. Mm. Och hur skulle du beskriva honom som politiker och statsminister också? Han var ju som sagt genuin och jag tror att den trygghet som han spred med sitt sätt att vara och sin personlighet, det var det som skapade den respekten och förtroendet för honom. Och det är naturligtvis oerhört viktigt för en politiker att kunna göra det. Och en sista fråga där, du bildade ju en SSU-klubb där ungefär samtidigt som Thorbjörn Fälldin blev statsminister och motståndare. Hur såg du på honom då? Nej, det är klart i politiska sakfrågorna hade vi ofta olika uppfattningar, så var det. Men jag kunde också se, och det som jag vägleds av idag, det är att också bygga broar. Vi måste kunna ha olika politiska uppfattningar, för det tillhör en demokrati. Det är en förutsättning för demokrati, att man har olika uppfattningar. Sen får man samsas i slutändan och se till att ta landet framåt. Och återigen, tror jag, för det ska ha all respekt för det han gjorde som, inte bara statsminister, utan hela sin långa demokratiska gärning. Tack så mycket, Stefan Löfven.